Marcus. Nej men tjenare, tystnaden är bruten. Hej Daniel. Hej, tjena. Hur står det till? Det är bara tummen upp med mig. Nej, det är helt fantastiskt, förutom att man blir lite deprimerad av den här snösmockan som är på väg in. Men låt oss fokusera på det som är roligt och bra. Så hur mår du? Jo, men det är väl okej. Okay. Jag har lite fotbekymmer. Jag har varit ute och halkat runt i den där snösmockan som du pratade om och lyckats göra illa foten. Så jag är väl förpassad till vinkällaren som synes då. Det låter så, men nu ser man ju din vinkällare bakom dig här och man slås ju av att det är väldigt tjusigt, men framförallt finns många luckor att fylla på här tycker jag. Absolut. Nu har jag utökat lagringsutrymmet här, så nu har jag börjat sprida ut och få ordning. Så att nu finns det plats igen. Du, vi ska snacka tillfälligt sortiment då, som vanligt, men man är ju ändå nyfiken på, når du bara någon random flaska bakom dig och ser vad det är för någonting? Eller river du hela stället då? Det går bra. Ska jag liksom bara göra så här? Blinda någonting istället utan att riva det. Där, den ser god ut. Närmaste hyllan är vitt, så för det här så vet du vad det är för något. Titta, en Sandy från Ja. USA, Central Chardonnay. Coast. Exakt, 2019 råkade det vara. Ja, den är ju smarrig. Ja. Och lite ledande då, det är väl en tillfällig lansering. Ja, varje år är det ju det, precis. Så det är väl lämpligt. Ja, jag har ingen vinhylla bakom mig, men jag har ju huvudet fullt av massa idéer om vad jag ska köpa. Såklart. Och Fler idéer än pengar, eller? ja, det brukar väl vara så. Det var dumt att jag låtsades tänka efter, men så är det väl. Nej men skämt åsido, det finns väl, man gäller väl att fylla på lite med jämn ström liksom så att det inte blir så stor uppförsbacke och tomt kanske. Nej, precis. Så är det. Men du, har du utökat din källare eller har det bara varit en tung vinter? Jag Nej, det tänker på att det är här, så många tomma. jag har utökat lagringsutrymmet. Jag har nästan dubblerat det, ska jag säga. Så att jag kan, det har inte varit, Jag jag förstår. håller inte på med att ransonera eller rensa ut eller sånt. Utan. Nej, nej. Du, innan vi börjar gå igenom veckans släpp här då. Vad säger de grekiska viner då? Har du några sådana i hyllan? Det har jag faktiskt. Jag har ju Greklands Nebbiolo-utmanare har jag ju en flaska av. Nu vet jag inte om jag kan hitta den där, men Nej. Men vem vet du vilken är den? Eller vad den heter? Ja, heter den Naosa? Vad heter den? Ja, det Evo finns 13. ju. Ja. Nej, men anledningen till att jag frågar, det vet ju såklart att när vi inte har synts så mycket digitalt så här, eller hörts, så har vi ju faktiskt varit aktiva. Vi har ju haft Archibald Ferrer från Argentina på besök och provat viner med honom. Muy Muy bien, väldigt härliga Malbecker och riktigt fina, var lite back vintages och av vingårdslägen. Det var magiskt. Kanske ett eget avsnitt egentligen. bien. Ja, det är det egentligen, för bara att få prova en lagrad Malbec har inte jag gjort innan. Nej, och det var väl Archival Ferrers vingårdsläge, Finca Bella Vista 2011 om inte jag minns fel. Sån skulle man ha. Verkligen. Det Det är var väl inte 20, ja, det är väl långt. 2018 som finns till försäljning nu för en 11-1200 kronor om man vill. Men det är långt från Argentina till Grekland. Ja, det är en bit. Absolut. Och att jag tog upp Grekland är att ni som är i Stockholm den 22 februari kan ju hänga med oss och prova grekiska viner när vi har besök från Kirjani som vinproducenten heter som är i Stockholm. Så den 22 så kan man faktiskt prova vin tillsammans med den och då blir det lite samma upplägg. Lite av viner som kommer på tillfälligt, lite som finns i systemet. Eller på beställningssortimentet och hyllan och sen också några äldre årgångar. Så att, ja, det blir spännande. Och det hittar man på EasyTick eller via vår Facebook och Instagram. Ja, eller via vinkollappen. Ja, just det. Så enkelt kan det ju vara. Behöver inte hålla på och surfa runt allt på ett ställe. Exakt. Där har man alla provningar som man behöver. Riktigt. Ska vi driva igång då och välja tre vinval inför fredagens släpp?
helt enkelt. Det gör vi. Jag har förberett här som man brukar göra på matlagningsprogrammen. Ja, och vilket datum är det nu då som gäller? Ja, det är ju då den 16 som är på fredag. Det är ju varje fredag som det är tillfälligt sortimentsläpp för de som har missat det. Och vi brukar alltid summera släppet kort i början. Det är ju ett litet släpp får man väl säga den här gången. I alla fall mängd. Ja, vad sa du att det var? 36 eller 39 olika viner, va? Ja, precis. Vi pratar 36 viner. Och nu kanske det låter som en väldigt tråkig inledning då, men det var ju kanske inte det mest fantastiska släppet om man tänker på vinerna som är med, eller hur? Nej, precis. Det vinner ingen Oscar av vinsläpp, men vi är ju bara i början på året så att det finns ju hopp. Eller hur? Vi brukar göra så att vi börjar sortera det här släppet på det som är billigast och sen så går vi uppåt inte i tid, i pris. Kanske ska jag tvärtom den här gången. Jag Ja, vet men inte. då det finns risk att vi nördar ner oss i något ikoniskt vin där. Det är inte så. Men du vet ju vilket vin jag tänker på som kan vara kul att nämna först kanske. Om det Ja, händer det är något. så. Det är så. Bara Jag kan för scrolla skoj. ner. Vi kan ju scrolla nerifrån upp i och för sig. Du är nytänkande, Marcus. Ja, herregud. Allt är upp och ner. Det är den där chatten efter pappen då, för 899 du tänker på. Nej, den är Nej. säkert jättegod. Men jag tänkte ju på någonting som ligger dig nära hjärtat, nämligen Gaias Barbaresco 2020 som Exakt. kommer. Väldigt nära hjärtat, ganska långt från plånboken tyvärr. Ja, alltså det här är ju en vanlig vinflaska i storlek, men den kostar alltså 2295 kronor. Kan du förklara det? Eller? Nej, ja, det är väl som allt annat i kult eller ikonstatus. Det är ett av liksom de mest ikoniska producenterna och deras liksom klassikernas klassiker. Det är vinet som de liksom blev kända med på något sätt. När det begav sig. Och det måste nog vara det absolut dyraste och kändaste vinet från hela den regionen, ska jag tro. Alltså Barbaresco. Barolo finns det säkert både dyrare och mer kända. Men det är de ändå som har satt Barbaresco på kartan lite tillsammans med produttorer i Barbaresco, får man väl säga. Hur många eller hur ofta har du Gaia på i vinväggen där bakom dig eller i glaset? Det är inte ofta. Mest baserat på priset där. Jag var ju inte riktigt intresserad när man kunde göra. Jag minns när den där passerade, ja, typ 1000-kronorsstrecket kanske. För ett gäng år sedan. Men sen har det verkligen gått upp som en raket, får man ju säga, på priset. Och det är väl, jag vet inte. Om det är kanske Asien som köper ganska många av de där flaskorna nu. Där har ju vinintresset ökat enormt. Kina till exempel. Så är det säkert, men jag tror att de flaskorna som finns, som kommer på fredag här, de kommer nog, i Sverige alltså, kommer att sälja slut de också. Absolut, de kommer lägga sig i en källare för den där måste ju tyvärr. Ja, nu drog hon igång här. Min musik och grejer. Ja, det var inte meningen. Spännande. Men du, Barbaresco och Gaia då, förutom att det kostar massa pengar och att det kommer att sälja. Du har haft det här vinet eller du har provat det i alla fall? Vi ska tänka efter. Nej, jag har nog faktiskt inte provat deras, vad ska man säga, vanliga Barbaresco. Det har jag inte gjort. Då får vi se till att du får göra det en vacker dag då. Men inte idag. Nej, precis. Och inte Ska på vi fredag heller. vänta? Nej, eller man vet aldrig. Kanske någon som hör av sig och frågar om du vill smaka. Precis. Ska vi vända tillbaka steken då och börja från början? Eller Ja, tycker du vi att vi ska rulla åker upp. från den här sidan? Precis. Och det är ju faktiskt Sydamerika som står för liksom start av ganska många av vinerna i början här. Börja i Chile. SOS, Pudu, eller SOS.
Och nu ska vi alltså välja dina tre favoriter, jag och mina tre favoriter. Yes. Ingen av oss har valt det och inte den tjusiga Hej Malbec heller, frågetecken. Nej, det är lite rolig etiketten då. Och annorlunda färgval kanske med lite så här, jag vet inte vad det är. Cyan eller turkos. Ja, men det där är återkommande, det är lite kul och det är ganska populärt. Så det är väl, apropå Malbec som vi pratade om innan då. Precis. Den sticker ut i hyllan. Men då tar jag och lägger beslag på mitt första vin som kommer från Portugal. Som jag Trevligt. tänkte vi skulle prata lite om. Quinta de Amares, eller Amares måste bli. Nummer 90, 089 och kostar då 165 kronor. Och vitt vin är ju något som jag verkligen behöver fylla på i min källare. För att om man tittar där så är det väldigt mycket rött. Så att, och så tror jag faktiskt att det är så att jag dricker mer vitt vin än rött. Eller jag vet att det är så. Så att, det är väl jättebra att välja det. Och sen är det ju då Portugal. Är det vitt Ja. vins land? Spontant är det väl ett rödvinsland och kanske lite andra typer av viner som är lite kanske starkare eller sådär. Nej, men det här är Vinho Verde som du säkert har hört och provat en hel del viner från. Så vi är liksom uppe i norra Portugal. Precis. Eller nordvästra, eller norra egentligen. Och druvan här är gjort som inte är jättevanlig kanske, Loureiro. Ringer det någon klocka då? Ja. Ja, det är väl en av druvorna i Vinho Verde. Som, ja, som finns i norra i halvön där uppe. Och Precis. vad smakar det här då? För det här är bara ståltank, det är väldigt frisk, bra syra, det är lite päron, lime och vad heter det? Persika brukar jag kunna säga. Och kanske lite så här örtigt, du vet. Det heter ju Vinho Verde, inte, det är lite grönt kan man väl säga också. Ja, visst det. Det är gröna där, Ja. ja. Men är det också, för att när jag tänker Vino Verde kanske jag tänker på Alvarinho då. Och då tänker jag ju med väldigt frisk, fruktigt och till och med lite så här nästan saltstänk mineral liksom. Ja, men det är nog inte helt off här heller, även om det här kanske är lite mer Loureiro skulle jag säga mot Chardonnay-hållet. Men det är friskt, det är fruktigt, det är ungt och det är ganska smakrikt och härlig syra. Så att, nej, det är ganska likt. Men jag gillar ju den stilen av viner, så att det är bara att kyla och se till att få in i glaset helt enkelt. Och så Precis. tycker jag 165 kronor är väl okej. Ja, och det är väl inte jättesvårdrucket där. Det håller sig ändå ganska lågt på sina 11%. Ja, men lite kul. Och Portugal tycker jag man kan prova sig runt lite grann i. Så att ja, så är ju jag helt enkelt. Precis. Och nästa vin var jag lite nyfiken på. En chilensk moskatell. Den har jag valt som vin nummer två. Ja, du Den ser. har ju kommit på fredag men har ju trots det varit ganska så omskriven och uppskriven låter ju negativt. Och det är det ju inte utan tvärtom. Uppmärksammad menar Ja, just det. jag. Itata kommer ifrån, alltså regionen som är ju en, vad säger man, medelhavsklimat är det ju inte. Det ligger inte vid Medelhavet men det har ju ändå ett medelhavsklimat säger man. Det kan Men vara. det är väl ändå 30-40 mil söder om Santiago i Chile. Så att, ja, Valle Itata helt enkelt. Och återigen, ståltank här. Så att det har... det här är väldigt... Oj, nu hackade min bild till här. Det här är ju... vad säger förresten moskatell dig när du tänker så? Det säger det någonting om... Alltså, jag har inte druckit mycket moskatell, det var därför jag hajade till och blev intresserad och nyfiken på det där. För jag tänkte att dels vitt vin från Chile är det väldigt dåligt representerat här bak. Och jag skulle säga att det är ännu sämre med moskatell vin överhuvudtaget i min Och arsenal. jag tror att moskatell är en av de absolut äldsta druvsorterna som finns. Men det kan man väl tvista mycket om. Men det är ingen, vad säger man, ingen new kid on the block. Nej. Vad får man i glaset då? Jag brukar säga att moskatell brukar oftast kunna bli lite lätt kryddig. Och det är ganska så här gula,
gula päron och frukter och liksom lite mer moget. Och återigen lite persika, kanske lite mandarin. Men också den här till kryddigheten som blir ganska så liksom bra smak tycker jag. Så att det är bra, bra grej. Och sen så tycker jag då, inte bara för att vi har provat så mycket chili och sånt där, men det som du säger, när det kommer vita viner från länder som kanske inte har så mycket representation av de stilarna, så är det väldigt tacksamt. Verkligen. Så jag tycker att man för fyndpriset då, vad var det, 169, 169, ja, nummer 94047, då får man ju en väldigt bra smak av lång tradition i Chile. Och Ja, så är det bra. det låter ju lovande. Som sagt, jag var sugen på den, men du snodde åt dig den istället. Men det är mycket möjligt att vi står där och rycker i samma flaska på fredag, för jag vill nog kanske plocka med mig en av dem också. Här kommer det faktiskt ganska mycket flaskor, så här ska man inte vara blyg, utan det är bara att ta för sig skulle jag säga. Precis. Så det var Chile, då har jag ju bränt två kort här. Nu är det väl upp till dig då att hitta på något, tänker jag. Ja, men vi behöver faktiskt inte gå över ån efter vatten, utan jag tar nästa vin i listan här då. Och då är det ju föga förvånande i en italiensk flagga här då. Viva Italia! Se, och då heter ju det här vinet Morellino di Escanzano. Och det Bene. är ju då en toskansk Sangiovese, men från ett, jag tycker i alla fall för mig, lite ovanligare område i Toscana. Ja, alltså nu har jag så mycket frågor, Daniel. Du är ingen fan av Sangiovese till att börja med. Nej, men jag tror att jag har sagt det till dig, jag har tjatat om det också, att liksom Chianti Classico, jag har inte riktigt liksom fastnat där. Men jag har ju varit i Toscana ganska mycket och jag har druckit god Sangiovese på plats. Så jag har liksom inte helt gett upp. Och då tänker jag att nu dyker det plötsligt upp faktiskt en del av Toscana som jag varken har varit i eller druckit vin från. Så varför inte prova det då och ge det en chans? Ja, men det är väl en bra inställning tycker jag. Och när du sa att det var en vad, jag kommer inte ihåg vad du sa, ovanlig del, eller där det kanske inte brukar vara, är vi vid kusten då eller? Vi är vid kusten och vi är liksom längst ner i det som får anses vara Toscana. Så liksom åker man längre söderut än, regionen heter ju Morellino di Escanzano. Så åker man längre ner i det, då tycker jag inte man att man är i Toscana längre. Men det är väl fat här misstänker jag också, så att man får väl Ja, men ett... det är det ju. Precis, så det är ju de här liksom lite nästan åt tobakshållet och såklart körsbär som vanligt när det kommer till Sangiovese och sådär. Lite pepparigt kanske till och med. I det här fallet så är det ju 100% Sangiovese, men jag tror att de måste ha minst 85% på alla sidor där i det här. Det är DOCG då. Så ja, det här är ju gjort av ett kooperativ, men det behöver ju inte vara negativt. Nej, du, tvärtom kanske till och med. Men Precis. du, 171 kronor och nummer 9464, så att det är väl en bra chansning. Absolut. Jag ser fram emot att prova. Det är lite roligt, den här flaskan är också, det är liksom ingen, vad ska man säga, det är inget fel på bilden, utan den är faktiskt sådär lite bredare och lite upptryckt. Det har ju blivit liksom innegrej att testa med sånt för att locka folk, men det här är nog inte därför de har gjort det, utan det här är nog faktiskt någon traditionsgrej, tror jag. Ja, alltså, ja, det kan ju vara marknadsföring och det kan vara tradition och det kan vara andra saker. Men så länge det passar i ditt vinställ där så är det perfekt. Den är lite kortare, men det är inga konstigheter. Jag kommer ju följa upp dig lite personligen på det här med Sangiovese eftersom jag själv tycker att Chianti och Toscana och Chianti Classico, men också Sangiovese är mycket trevligt. Och finns en del Chianti i min källare och jag var på Wine Hotel förra veckan och drack Chianti. Så att, ja, det ska bli se om du också kan
drabbas av den. Ja, jag tror att jag har efterfrågat en utmaning tidigare, så att det är bara att köra på. Du får Ja, men bra. blindgrepp som jag blir fanatisk över, och sen är det väl kört, antar Brukar vara så. jag. Jaha, vi rullar vidare då. Hoppar över nästa italienare, Colfondo. Eller? Ja. Ja, men det gör jag faktiskt. Den ser lite cool ut. Det skulle kunna vara en cider eller något baserat på etiketten där. Det mousserande vinet från Vouvray som kommer sen för 199, det har jag faktiskt några av förra årgången, så att jag fyller inte på, men det betyder inte att det är något fel på det, utan det är bara prioriteringar. Och det är väl ändå en återkommande klassiker, för den där känner jag ju igen från hyllan. Plaisir Ancestral, det kommer nog lite olika sådana, men absolut, man gör bra bubbel där som Jag tycker jag känner igen etiketten, det är mest det jag baserar det på. Ja. Lite portugisiskt rött då, det tycker du om. Det tycker jag om, men det står inte på inköpslistan för fredagen här, så att vi får rulla vidare helt enkelt. Badam, Orange badam, jag kommer inte österrikisk välja karriären. Pinot Gris-traminer. Nej, det är nog inte riktigt min avdelning heller tyvärr. Nej. Och Altare då, Lange Barbera, det känns ju som det står Daniel skrivet över hela den. Ja, det gör det. Så delvis därför så blir det någon form av anti. Jag blir lite... Jaha, surprise. Ja, nej, men inte anti mot Altare och inte mot Barbera heller, utan det är nog mest att det är ju mest det som ligger här bak, så att jag måste liksom fylla på med annat. Men jag menar, Altare är bra producent, Barbera god druva, så det där är säkert ett väldigt bra köp. Men som synes, det börjar ju raka iväg i priserna även på Barbera från Lange. Ja, den vi pratar om har då kostat 199 kronor och det är 2021. Det är lite lustigt att artikelnumret på den inte var på 9 som det är på tillfälliga, men det finns väl undantag som bekräftar regeln, för artikelnumret är 5823. Ja, precis. Det kan vi fundera på när vi ska sova sen. Jag har för mig att jag sett den där i BS förut. Ja, då finns det lite olika regler med årgångar och allt sånt som vi inte heller Ja. behöver fördjupa oss i idag. Nej, exakt. Vi Men får gräva och se om vi hittar något spännande. ja, Ledning. är man lite Riesling-nörd så tycker jag Pegasus Bay för 221 kronor som kommer från Nya Zeeland, det är liksom ett härligt friskt Riesling, om man nu inte liksom kanske lätt hamnar i Tyskland, Österrike eller sådär, så är det, jag tycker det där är fina fisken. Ja, exakt. Den var jag sugen på faktiskt. Men inte den här gången. Då tänker jag göra så ovanligt för mig att mitt tredje vin här kommer att bli nästa vin som heter, det har det extremt långa namnet då, Samur Champigny Le Clos Lucière. Och vinet, eller producenten, heter Le Petit Saint Vincent. Och det är kanske lättare att komma ihåg nummer 92671. Ja, jag tror det faktiskt. För 229 kronor. Men det här vinet har jag faktiskt inte provat. Jag har aldrig sett det förut. Däremot så är jag ju en Cabernet Franc-fantast, Loire-fantast. Allt man kan läsa sig till om det här vinet ungefär säger Marcus, det här ska du ha. Här kommer det gilla. Och nu är inte det så lätt att se här, men det är en ganska tjusig etikett också som ju också fällde något sorts avgörande här på liksom upploppet. Den är mörk. Den känns lite så här James Bondig nästan, den här flaskan. Ja, och zoomar man verkligen in sen så ser man att det står en liten kille, farbror, en tecknad figur där som jag inbillar mig, det måste ju vara Vincent. Jag började spinna iväg som du sa på historien. Men den känns lite så här, Där till vänster, ja, det går knappt att se upp förstås här. Men den känns både Instagramvänlig och god och bra på alla sätt och vis. Men, och det här, producenten är ju en sån här klassisk Samur då längs Loire-dalen som 12 hektar familje
familjegård och gamla stockar, Cabernet Franc. Ja, men jag har liksom allt som det är, så att det är bara att, det är bara att köpa. Ja, så och jag lyssnade faktiskt på någon podd här om veckan som pratade om vad de gissade på skulle bli trender under 2024, och de sa 100% Cabernet Franc-viner. Så du kanske är liksom, det är du som startar trenden nu då. Eller jag kommer in i trenden fullt utvecklad. Jag köpte faktiskt, det var ju förra fredagen, eller i fredags, så var det ju Mentors Cabernet Franc från Sydafrika som var, och Cabernet Franc från Sydamerika går inte heller för hackers, så att, du har nog rätt. Okay. Låt oss ta en revisit på det senare i år och se om det stämmer. Det är bra. Jag kan inte ta på mig, jag kan inte tyvärr ta äran, men nej, men det, ja, så blir det mot Samur. Och så kommer ju direkt efter det då, så kommer ju en altar igen, va? Ja, precis. Men Lagan Biolo-varianten här nu då, med andra ord liksom Barolo lillebrorsan, eller man ska kalla det för, som är gjort på samma druva, men inte samma krav. Så den här har ju ett artikelnummer som börjar på 9, så den här bevisen följer ju standarden mer. Men ska du ha med den hem då? Nej, jag skippar den också. Okej, okay, ja, det är fritt fram. Ja, har inte hatten flugit av nu, så har den gjort det nu med det här laget då. Men det betyder inte att jag inte väljer någon italienare, för sen är nästa vin då helt plötsligt. Då kommer ju, för samma pengar kan man då få en Valtellina Superiore Sacella från Rupestre. Och innan du berättar mer då, Valtellina, det är väl det är uppe i Piemonte? Eller? Ja, det är ju precis. Det är ju då, ja, det är nog nästan så långt norrut man kan komma där man fortfarande gör vin i Italien. Och egentligen nästan så långt norrut man kan komma punkt i Italien nu. För sen blir det berg och skidåkning. Ja. Alltså är vi vid bergets fot, Piemonte. Ja, absolut. Alltså, ja, den definitionen. Men det räknas, det tillhör ju faktiskt Lombardiet om man ska vara petig då. Okay. Vi är ju inte i Piemonte, men däremot är det ju såklart, är det ju Piemontes stolthet, eller man ska säga då, med druvan. Så att det är skönt ju... att jag hade lite fel också. Vad sa du? Vad skönt att jag kan ha lite fel också och bara säga saker, och sen så är det druvan som har namnet där, precis som Chavanesca heter den väl också i krokarna där, va? Ja, precis. Alltså jag tror att druvan heter Nebbiolo här. Det kanske är bättre du pratar än att jag syltar in mig och går bort mig ännu mer. Vad är det här för vin då? Ja, men det här är ju en Nebbiolo, men då lite mer nordligt odlad, så att säga. Så det är ju fortfarande fat. Det är lite det här jordgubbaros-varianten. Kommer känna igen sig helt enkelt. Ja, men det tror jag absolut. Men då med en liten twist liksom. För att det är lite annorlunda jordmån, och det är ju lite... jag tror man kan... Det är nog inte liksom... Det är ingen... Det finns ju några Nebbiolo som kan vara lite mer käftsmällhållet. Och det är väl kanske inte den här. Jag skulle nog säga att den är lite kanske försiktigare i stilen. Men... ja, den är 14%, så det är inte ditt som ett, det är inget tunt vin, utan det är mer om man ska jämföra Nebbiolo mot Nebbiolo. Ja, med risk för att säga konstiga saker vågar jag inte säga någonting mer. Det låter gott. Vad säger du? Jag säger bara att det låter gott. Ja, nej, men det kommer det ju vara. Absolut. Och det här är ju, det är så rörigt med alla de här grejerna, men det är ju DOCG-status på den här, det här området, och det är ju dessutom ett superiore vin, så med andra ord så måste det lagas i minst 2 år då, bara ett år på fat, så att det finns liksom en viss garanti där vad man får för någonting. Och hur länge lagrar du nummer 9532 för 229 kronor innan du öppnar den? Precis, det är 2020.
Den måste inte ligga riktigt lika länge, är min erfarenhet. Jag har öppnat några stycken nu, men den ska åtminstone ligga 2-3 år här innan jag öppnar första flaskan och testar och avgör liksom om det börjar bli dags eller om den måste ligga längre. Ja, nej, för om jag inte minns helt fel så rekommenderade du den här tidigare år också, så det är en återkommande favorit för dig då. Ja, men det är det. Och jag har några andra också från liksom de här nordliga områdena som jag tycker om att köpa. Dels för att det är ju en lite annan prisklass oftast. Och så är det lite kul att ha en liten twist som sagt på Nebbiolo. Ja, nej, men jag får ju läsa på lite om druvnamnen här och börja slänga mig med regioner och druvor huller om buller. Fy skäms. Ja, det är ju inte helt omöjligt att det är jag som har fel också, så att jag Men ska inte. tjavanesk. Ja, vi får kolla upp det sen helt enkelt. Ja, jag tror att det är en annan region där den heter det, va? Som är mer västerut. Spänningen är olidlig. Men har du... Du har valt två vinner då, va? Stämmer. Så vi ska ju scrolla neråt. Det var som tusan. Och för min del så behöver vi inte alls scrolla långt. Och den här gången är det faktiskt inte det italienska vinet här, utan nu är det en flagga som är svart, röd och gul. Så nu är vi i Tyskland. Tyskland och Marcus Molitor. Vilket fint namn. Ja, men ja, dels är det ett väldigt fint förnamn, men det är också en bra producent. Ja. Som kanske inte bara är kopplat just till specifikt i namnet, utan också för att han vet ju vad han håller på med när det kommer till Riesling. Och jag vågar säga att han är hemma i Mosel. Ja, det här är väl en riktig, det är väl en av liksom the Moselproducenter får man väl ändå säga. Ja, skönt. Jag Nu har är ju jag på faktiskt rätt sida igen. hälsat på där, men det var många år sedan nu. Och jag köpte inte med mig De tillräckligt pratar om det vin. fortfarande. Vad sa Eller? du? De pratar om det fortfarande, eller? Ja, precis. Det här är nog snarare tvärtom kanske. Men Ja. jag försöker kanske glömma det. Nej, men det här är ju den här liksom vattendelarislingen, för den här har ju lite sötma. Och vissa blir ju helt tokiga och förstår inte hur man kan dricka det här. Framförallt känns det som i Sverige har vi ju blivit riktigt anti-viner med sötma i på något sätt. Ja, och det är ju intressant det här, för det är ju, vi är allergiska om det står att det är socker i, men vi kanske inte känner, eller alla känner kanske inte det. Det är inte så att det här är ett dessertvin på något sätt. Nej, nej, precis. Och det är ju roligt att det är som man tittar bara på den där gram per liter eller vad, och nu står det väl till och med, Per 100 milliliter. ja exakt, de har gjort om det där så att man ska bli lite mer förvirrad. Men man pratar ju aldrig i folkmun om gram syra eller så, som ju oftast finns att få reda på för att liksom ta reda på hur den faktiskt kommer upplevas. Men det är väldigt sällan man pratar om syran i den bemärkelsen. Nej, det är en jättebra poäng för att det är ju just det som är så härligt med Riesling med lite restsötma, att syran är så himla hög och så kombinationen med mat sen blir ju oftast fantastisk. Så att det är ju, ja, det är grymt. Ja, jag tycker det blir någon form av liksom smakexplosion som jag tror att man går miste om i vissa fall. Framförallt kanske om vi pratar typ asiatisk mat och lite så här. Man vågar ju ha lite kryddor när man har en sån här. Just den här, liksom, den blir en, ja, den bär smakerna på ett annat sätt tycker jag. Så är det. Jag tror till och med om man klickar in på det här vinet så har du nog jag kallar det för chilifrukt som du vet man brukar se en Ja, men ost, titta. en anka eller Det någonting. är ett asiatiskt hus, en fisk, en chilifrukt och en räka faktiskt. Jag kan inte bli mer rätt då. Nej, precis. Och det här är väl ett vingårdsläge va? Vällener Klosterberg. Yes. Så det är inte hans entry level, utan det är liksom. Så det är kul också. Och jag tycker ändå att 239 kronor för ett bra producent, Mosel och vingårdsläge. Det är väl ändå inte en dum investering. 94-221 heter den. Nej, det är faktiskt, och det här är ju lagringsdugligt deluxe, så att det är liksom. Precis. Jag tänkte säga, den där är ju,
Den är ju tyvärr svår att glömma i för att man blir ju sugen på att prova den. Men om man råkar glömma den där så kan ju den utan problem ligga 10 år och bli helt otrolig förmodligen. Ja, men du har rätt. Det är faktiskt väldigt mycket vin för pengarna, väldigt användbart och väldigt oändligt med kombinationer faktiskt att jobba med. Så det är en riktigt bra rekommendation. Och jag ser också faktiskt som en möjlighet att motbevisa folk som bara läser sockerhalten på hyllan när man har någon på middag kanske. Ja, det kriget är svårt att vinna, men någon måste ta det. Nu har du valt tre viner. Nu har jag valt tre viner, Marcus. Jag råkar skrolla Det ner. finns ju flera bra viner kvar här som vi kanske, även en Cabernet Franc till från Chinon där som på 241. Just det. Som man kan fundera på om den som St. Vincent det här var slut. Något annat som du var lite sådär värt att omnämna utav det som är kvar här innan listan tar slut? Det är alltid kul när det kommer georgiskt vin, lite kvävri på listan. De har ju gått upp i pris också. De har jag för mig var låga, ändå ganska lågt prissatta förut. Men det känns som att det finns liksom det bildas en fanclub tror jag. Ja, nu kan inte jag så mycket om just det där vinet, men det är klart att de har högre kvalitetsviner också i olika varianter. Det där är säkert ett av dem. Ja, och dessutom tror jag kanske inte det är riktigt samma volymer som vi pratar om i de liksom lite nu. Nej. Det är fortfarande gamla världen, men det där är verkligen gamla, gamla vinvärlden på något sätt. Men annars. Jaha, vidare kommer det lite där 2015 från Italien. Det är ju alltid trevligt när det kommer lagrade viner. Jag tycker även den här spanjorerna från 2018 är också lite lagad från början, men de kanske i och för sig inte får skicka ut dem före 2018. Minns inte hur reglerna är där. 15,5% alkohol. Det kan man också vara lite försiktig med kanske om man tänker på socker. Men du hade ju för 299 där så har du det här Garage Wine från Chile en Cabernet Sauvignon som Precis. är trevlig. Jag vågar, nu har jag gått så mycket fel idag, men jag skulle säga att den här är också återkommande. Ja, jag funderar på om vi till och med haft, vi och våra besökare på Chile-provning har fått prova den där. Osäker, så att jag väljer att inte säga så mycket. Jag vet att i alla fall vi har haft garageviner med Ja, på den. producenten har varit här, absolut. Just den här, det här vingårdsläget specifikt tror jag, så då kanske det inte var med. Ja, det där tror jag är Malbec och Cab till och med. Sen har jag, apropå Malbec då, så finns det ett argentinskt vin där från en producent som heter Colomé som hör hemma långt upp i Salta, norra Argentina. Lite höghöjds Malbec i den finare skolan för 319 kronor. Det kan vara kul om man inte har hunnit med det. Och då får väl jag höja rösten för ändå Benanti som de flesta nu tror jag liksom börjar känna igen på hyllan som etna viner från Sicilien. Kommer ju med en, så vitt jag vet, då, en vingårdsläge specifik sådan här. Exakt, Sicilien så säger de ju Contrada. Det var till och med namnet här. Så att... Precis. Och det är ju kul att det liksom har att det även börjar komma vingårdsläge specifika. Annars så brukar det ju bara vara ja, etna och så brukar det vara gärna kanske en blend också med det. Men det här är ju bara en del av Mascalese också. Så. Tycker man om den här Benanti så kanske man vågar sig på den här. Jaha, ska vi börja runda av här? För nu är vi uppe på 400 kronor och det kommer två, tre olika Chateauneuf du Pape här, va? Ja, precis. Och det Liksom. kommer en Ridge och lite annat saker som man. Just det. Ridge Pagani för 495 kronor. Det har jag faktiskt provat tidigare här i höstas. Riktigt trevligt. Men jag köpte ju Lytton Springs och de andra så att jag får hålla Ridge. Hyllan är full. Precis. Och sen har vi ju faktiskt amerikanskt bubbel. Det är lite roligt.
Ja, då får man också betala 529 kronor, så det är ju tyvärr inte gratis då. Mm. Och Olivier Lafrenz Premier Cru, titta från Bonnevo. Ja, det finns mycket att göra. Ja, det gör det. Jag tycker vi stannar där om inte du har någonting mer som du vill lyfta upp en Dönhoff här på slutet. Ja, precis. Gråsiske växt där för 735 riksdaler. Det är ju garanterat en bra risling, men ja, jag satsar mina pengar på Marcus. Det är väl bra val. Det är bra val, och Gajan har vi pratat om tidigare, så att vi får väl stänga villistan där då. Ja. Men påminna då om den 22, jag höll på att säga maj, men det händer säkert någonting nu också, men 22 februari vår grekiska provning då med Kiani. Så in i appen och hitta den och boka en plats. Det blir alltid kul att träffa den som ligger bakom vinerna och kan berätta mer och svara liksom ordentligt på alla frågor, tycker jag. Ja, vi tycker det är roligt att träffa de som ligger bakom skärmarna som tittar och lyssnar på oss. Så då får ni gärna göra er till känna om ni kommer på provningen och känner igen oss. Mycket bra. Hörru, vi ses på fredag 10.00 i Köln. Ja, jag är kapten. Om vi inte gör det så får du ha en bra jaktlycka, som vi brukar säga, på dina tre val här. Tack, tack. Jag önskar detsamma. Mm. Då tackar vi för alla som har lyssnat och tittat, så ses vi snart igen. Tack, tack. Ha det bäst, Marcus. Hej. Ciao.